Varför hade Adam ingen svärmor? Nej. Han levde ju i paradiset. Det är kul, men det är så jävla dumt. Vad sa italienaren som inte lyckades sätta punkt? Vad fan, kolon? Där är det. Det är jättekul. Vad är Stephen Hawkings favoritfika? Rulltårta. Ja. Ja. Ja, det är alltså, fy fan vad basic! Ja. Oh! Varför är grisar McLevenguds favoritdjur? Jag vet inte. De bökar. När man tror att man har hört allt. Vad är likheten mellan kön och tvillingtornen i New York? För 25 år sedan fanns det två. Ja, det är kul. Det är rätt in till publiken här. Vet du vad silvertejp och födelsedagskalas har gemensamt? Nej, men jag kan ana vart det här är på väg. Nej. Fester. Ja, det var ju kul! Varför droppar det från senila kvinnor? Nej. Ja, men de har ju the mens. Vem på Ullared är bäst på ridsport? Ola Ponny. För fan, svin, bra. Jag blir svettig. Vilken amerikansk delstat misshandlade filmkritiken Orvar Sävström, en smålänning? Jag vet inte. Iowa. Det var jävla dåligt. Alltså, fy fan. Ja, det är dåligt. Vad heter Dwayne Johnsons östgötska asiatiska kusin? The Rock. Men det är det. The Rock. Det är kul ju. Vad ska jag kalla sig för det? Vilket mårddjur knarkar mest? Piller. Vrålbäng. Gräver i fyra dygn. Hur låter det när man ringer på hos Gio Wallner?
pingpong. Det var inte svår att lista direkt. På vilken fotbollsmatch dömdes Babben Larsson för hets mot folkgrupp? Jävla syrianske. Kolla norrättan eller något sånt där. Superettan. Den är bra ju. Det är roligt. Vad kallar man en stum person som stammar? Epileptiker. Vad har prinsessan Diana och Pink Floyd gemensamt? Deras sista hit var ju The Wall. Stark start. Varför ser perversa smålänningar prostitutionsporr baklänges? Nej. De kommer ju när kunden får tillbaka pengarna. Nej! Vad sjöng amerikanen när han gav en burk sylt till Thomas Di Leva? Jam och Di Leva. Förlåt. Det är ändå. Vad heter flygplansfilmen där en medelålders haj blir tagen av polisen? Nej. Jaws 39 Gripen. Alltså det är så jävligt. Det är kul faktiskt. Vi kunde tänka in sig kommatecknarna i den rubriken. Exakt. Vilket dubbelnamn är vanligast bland kvinnliga glasmästare? Rutan. Rutan. Ja, hur löser man en dispyt om tacotillbehör? Nej. Man fightas om det. Ja. Ja. Så går det. Om du säger det. Så går det till. Ja. Taco bock. Salsa dig. Nacho type of a joke. Det är så att man börjar guacasmole. Okej. Ja. Den gamla. Vet du varför bögar driver ut sig i höjdhopp hela tiden? Låt mig ribba. De gillar ju att nudda ribba. De börjar på väg över sig bara... De skiter i hoppa och springer rakt runt och suger av rubben. Så. Åh nej, måste du rusa rakt in? Oj, hoppas det inte ramlar här. Rev ut sig på 23 centimeter. River ut sig på 23 centimeter. Svårt att komma här. Släng sig. Fan också. Vilken Shakespeare-pjäs kliar mest? Macbeth. Macbeth. Ja. Vad gjorde Stephen Hawking på skroten? Släktforskade. Sitter där och liksom rotar med någon pille. Det är snudd på kannibalism i hans värld. Man kan inte rota med en pille. Torska på grav. Han kan inte göra någonting. Vad är det heter? Brott mot grifter. Ja! Varför får man inte äta?
Varför får man inte äta ett soppa samma dag som man ska spela ishockey? Jag vet inte. Man kan få en utfisning. Vad är det för likhet på Vänern och min buttplug? Aj, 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 kör du. Skön. Primärt skön. Vart skickade man europeiska katter som skulle avlivas under 1940-talet? Till Auschwitz. Vad heter den okända finlandskinesiska Pokémon-karaktären? Pikachu. Pikachu. Du rätt. Jag vet inte hur jag skulle säga det. Vad sa programmeraren som blev påsatt av en brandman i ett brinnande hus? Jag vet inte. Det borde ni kunna räkna. Ja. Du är räddaren i nörden. Bra. Det är otroligt! Vad händer när den döve engelske bögen stoppar snoppet i öran på en? Man får hearing aids. Jag blev våldtagen i fängelset. Min farbror tar Monopol lite för seriöst. Ja, det kan vara lugnt, säger jag. Ja, jävla. Kunde du inte så här betala 1000 spänn för att ta det i knivan? Slå en tvåa, bara nej, nej. Nej, nej. Vilken hundras är nästan förlamad? Nej. Border Collie. Det är jättebra. Vad heter den multimissbrukande Astrid Lindgren-karaktären? Nej. Kröka Braja. Ja, det är kul. Ja. Krösa Maja, det ser ut som hon går på ännu tyngre grejer. Hon får inte en tand i käften. Varför drunknade Stephen Hawking? Han fick ju slut på surf. Någon har ställt ut honom på en surfbräd och bara skickat. Vad gör vi på den här stranden i Costa Rica? Jo, men vänta, lugna dig. Vad skriker cowboyen som blivit intresserad av islam? Jihad! Var det? Ja, ah, vad kul. Det var ett väldigt bra ljud. Asch. Vart bor alla kåta turkar? Jag vet inte. Fistan knull. Jag måste gå ifrån. Vad är det för likhet på förspel och lerduveskytte? Pull. Det är det fulaste ordet i svenskan. Ja, det är vidrigt. Det är vidrigt. Vad stönade mannen som låg med en synsk kvinna? Orakel. Ha, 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 ha,
Jättekul! Ja, det är bra. Rakel! Sluta! Jag tycker det är ett av de bästa skämten vi har haft med! Rakel! Vad heter Asiens minsta människa? Liten! Jag får tvungen att tänka efter det på gången. Det bara, liten! Ja, ja, ja. Oj, fan vad basic! Liten! Liten! Fan vad dumt. Hur får man en hund att sluta jucka på benet? Runka av den eller något? Men vad i helvete! Problemlösning. Eller något! Vet du varför Olof Palme var världens bästa trädgårdsmästare? Två skott, 10 000 rosor. Wow. Vadå wow? Det kan inte vara too soon. Jo, alldeles. Lämna tidigt. Varför dog kapten Krok? Nej. Han torkade röven med fel hand. Ja, det är rätt kul. Hur låter det inne på Cloettas personaltoalett? Det måste vara någonting med plopp. Plopp? Vad heter Hollands sämsta fotbollsmålvakt? Fan, den gick in. Jag tar honom hela tiden. Åh, det är Rembrandt! Det är riktigt Rembrandt från Van den Gicke. Hur lät det när nöten fick en mysattack? Katsu! Allergisk mot nötter, ja. Ja. Varför tycker araberna så mycket om Per Gessle? Nej. Han är ju kung av sand. Ja, men det var kul. Varför är det så svårt att tävla mot en ko? Mot en ko? De äter ju poängen. Den var jävligt bra faktiskt. Det var lätt att komma ihåg. Lätt att fatta. Men ditt jävla... Varför är det så svårt? Den måste man komma ihåg. Alltså, fy fan. Vad är likheten mellan bubbeldrickare och nekrofiler? Man vill ha det kallt, torrt och gratis. Mm. Instämmer. Primärt torrt. Extra dry. Jag tänker man går runt på bårhuset som man gör på bolaget. Frågar någon som anställd. Har du något torrt vitt? Ja, vi är från Frankrike, 01. Nej, jag slutar.
Vet du när Nalle Puh senast hälsade på åsnan? Ja, i år! Ja. Jag såg att du var på väg att säga det. Vad heter tyska prästers dating-app? Kinder. Varför skulle något barn vilja vara med där? Extremt ensidig kommunikation. Det är 8-årsgräns för dem. Ja, 8 max. Vad heter Egyptens motsvarighet till Hesa Fredrik? Tutankhamon. Här kommer ett lågvattenmärke för den skattaflora. Kan en känguru hoppa högre än en Globen? Ja, och Globen kan inte hoppa. Ja, men fy fan. Alltså. Alltså. Har vi tappat det helt? Det sägs att 10% av alla svenskar bor bredvid en pedofil. Men inte jag. Jag bor bredvid en riktigt sexig 10-åring. Det är kul. Hur passar det att på inkorrekt engelska förklara att man ramlat i Paris? Eiffel Tower. Ja, I fell over. Oh, ja. Eiffel Tower. Eiffel Tower, nu är jag med. Ja, hade man inte behövt vara Einstein för att förstå den så kanske det hade varit något. Det var inte så svår. Man kan kanske säga den du bättre. Du tappar mig på ord 3 i ja. Ja, det är rimligt. Vad är det för likhet med Stephen Hawking och en mjukglassmaskin? Både går på el, brummar och kladdar när man drar i spaken. Men är det fastställt det att den sistnämnda verkligen kladdar? Nej, men fastställt att han går på ek. Ja. Och brum. Vad heter svensk-amerikanen som säljer så bra knark? Brad Roger. Eller bra droger, det får man säga om man vill i det läget. Brad Roger! Brad Roger är klassigt. Det är okej, jag skämtade inte förrän jag sa det. För jag sa det andra. Ja. Alltså skämtet är ju kanon. Ja, det är asbra. Vad vill snögubben ha på sin korv med bröd? Frostad lök. Det är otroligt. Ja, det är fan bra. Precis vad jag vill ha på min korv med bröd. Står där med sina pinnarmar. Vilket dubbelnamn går finlandssvenska rövsexentusiaster igång mest på? Nej. Annalena. Anna-Lena? Ja. Vad kul. Annalena. Det sjuka är att jag har en faster som heter Anna-Lena.
Hon har inte varit så mycket i Finland dock, vad jag vet. Vad heter Sveriges smartaste man? Ja, kör bara. Intelligent. Heter han Intelligent? Klassiskt dubbelnamn. Vem i Sverige är bäst på att anfalla? Anfalla? Ja. Nej. Offensiv. Nej, men vad i helvete? Eller vad? Vad är detta? Offensiv. Nej, men vad i helvete? Offen, vad tycker du om det gillar på en dubbel? Ja, det gör jag också. Kanske släkt med Intelli. Vad är det för likhet på Stephen Hawking och hunden Lassie? Båda ansågs smarta, men i slutändan var det bara någon jävla collie. Vad är det som tickar i naturen? Urskogen. Va? Det står så här. Varför? När är rostbröd mest populärt i Skåne? Nej. På torsdag. Fy fan. Vilken skådis har längst naglar? Måste vara Keanu Reeves. Jag är det här. Hoppas att du fattar den här. Mm. Vilket är Ugglors favoritband? The Who. Ja men. Det är alltså det är kul. Jag är provocerad. Alltså vad du inte fattar. Jag vill för fan, jag har inte en hjärnskada. Alltså. Det råder det ju delade meningar om. Men alltså. Du känner till The Who alltså? Ja. The Who. Ja. Ja, det är kul. Ja, det är kul. Ja. Ugglorna säger ju inget annat. Nej, jag vet. Det enda de vill lyssna på. Ja. Ja, det är kul. Ja. We won't get fooled again. Är det så? Ja, Bob O'Reilly och ja. Oj. Jag tänker bara på den där. Nö, nö, nö. Nej, det där gjorde mig. Vilken komedigenre är Stephen Hawking mest skeptisk till? Nej. Stand up. Gillar han rampljuset? Det... Men vet du vad jag gillar? Nej. Sitcom. Ja. Vilket är det första symptomet på AIDS? Ont i röven. Vilken grönsak var populärast mellan år 1510 fram till 1750? Oh, barroccolin. Ja, men, alltså, barroccoli är det smalaste jag har hört. Fattar 12% i skämtet. Du vet att jag provade på att vara nazist ett tag, men kände att det var lite för långt utanför Mein Kampf. Så... Ha ha ha!
Vad är det värsta man kan känna under en prostatundersökning? Två händer på axlarna. Ja, det var det naturligtvis. Vad fan kommer inte på det nu? Vad skönt det är. Ja. Vi får hoppas att det är en kines som gör en undersökning. Annars blir man rent uppborrad. Vad kallas den tidelagsälskande svensken med dubbelnamn i Karibien? Per-Tor i ko. Per-Tor i ko. Det är ju ändå jobb bakom. Tummen hela arbetsdag får gjort det här jävla skämtet. Jag tänkte, fan, jag tycker det är ganska kul. Per-Tor i ko. Vilket är Jonas Gardells favoritte? Måste vara Earl Grey. Vilket är det vanligaste dubbelnamnet bland svenska astrologer? Nej. Måns Ken. Månsken. Fan. Månsken. Vad ser pilska katter helst på TV? Porr, porr. Ja, det är faktiskt ganska bra. Nej. Varför sa Taylor Swift nej till pengarna från streamingtjänsten? Hon tyckte att erbjudandet var ett Spotify-face. Kamratposten. Jag fick från Anders. Och en producent. Vad heter Norges hårdaste porrskådis? Stuvbjörn. Dyngkåt hela tiden. Vad är skillnaden mellan en tennistränare och en präst? Tennistränaren hanterar ju ludna bollar. Vad sa den fåordige begravningsentreprenören när han såg sin kollega smörja in sig med för lite lotion? Kräm mera. Ja, då är man fan fåordig. Vad hände med Stephen Hawking när han var olydig som barn? Han fick smisk på däcken. Jag känner ju
kan bara aj. Vad sa mannen med vattendragsfetisch när han kom fram till en stor bäck? Åh. Tok njuter. Åh. Vilket är det vanligaste dubbelnamnet för kvinnliga IT-tekniker? Dosan. Dos. Nej, ditt jävla helvete. Dos. Dosan. Ja, det är fan. Då får man liksom rekordläge på den. Nej. Vilket djur njuter mest i sängen? Det måste vara åsnan. Nu blir det riktigt låg nivå här. Mm-hmm. Vad kallas det när man klämmer ur sig två identiska bajskorvar på samma dag? Nej. Déjà vu. Oh, jag kan svära på att det här hänt förut. Identiskt! Du bara studerar det. Déjà vu. Ja. Det är inte så många högskolepoäng bakom det skämtet. Det är det inte. Nej. Det är inte så många i den här poolen överlag. Jo, det är dina då. Jag har ju pluggat journalistik i 4 år. Och här sitter du. Så är det. Du har skämt om bajs och bögar. Just. Det var den journalistkarriären. Vad är det för likhet mellan Titanic och Frölunda? Jag känner redan din jävla idiot, men kör bara. Båda ser helt okej ut tills de går på is. Vad får man om en dinosaurie sparkar en i röven? Megasaurus. Vad heter världens sjunde bästa älskare? Don Juan. Åh, oh, fy fan. Nu kan det vara dags att sätta på säkerhetsbältet. Vad är likheten mellan en höna och en kvinna? Mycket kackel. Ja, det är nästan halva rätt. Båda kacklar mycket och gillar att sitta på pinnen på kvällen. Men vad fan! Ja. Gillar att sitta på pinnen! Hur jobbar man i tangentbordsfabriken? I shift? Gode gud. Sämsta jag har hört. Ja, den hade man ju rensat bort. Tackar vi för. Nåväl. Vilken är Jonas Gardells absolut sämsta lek? Inte nudda mark. Det är fan otroligt. Vilket dubbelnamn fick flickan som kom till trots att pappan var steriliserad? Myrakel. När jag var liten så
stoppade min farbror in en tumme i röven på mig när vi åkte hiss. Det var vidrigt på många plan. Om någon från Toronto ser en sak och någon från Ottawa ser en annan, vilken kanadensare ska man Trudeau? Fy fan. Vilket måddjur brukar använda makeup? Smink. Jag vet inte ens vad mårddjur är. Nej, jag vet inte. Vad kallas kossans vagina med ett annat ord? Mutta. Mus. Ja, det är lite kåt av det. Du, jag drack lite när jag läste en bok igår. Det blev 145 sidor. Det är som han ju. Sammy i Lyxfällan. Som dricker 55 liter cider i månaden. Vilken fredag. Vilken är Stephen Hawkings favorithögtid? Nej. Jul. Varför var Brummelisa så lyckligt gift? Hennes man hade en riktig bamsekorv. Fy fan vad äcklig. Förstör bamse. Vad utbrast Anders Tegnell besviket när hans Gorbys fortfarande var kall i mitten? Nej. Åh, mikron. Hur vet man att Andreas Granfors är hungrig? Alltid. Curry i magen. Du gick in på den stigen. Vilken artist är bäst på att suga kuk? Lady Gaga. Ga. Visste du att Stephen Hawking var yngst i sin familj? Nej. Ett sånt där sladdbarn. Ja, ja. Vad gjorde den välsmorde bögen när han satte sig i baren? Nej, inget. Han bara sjönk ner över stolen. Välsmord. Väldigt välsmord. Uppvärmd. Alltså, ditt sjuka. Vad heter en finsk-ungerska prostataläkare? Nej, jag vet inte. Petari Bajan. Ja. Vad sa den kåta anden till Aladdin? Nej. Gnugga mig tre gånger så kommer jag. Gnugga. Gnugga, så jävla snuska du. Vad är Whitney Houstons favoritporr? Hentai! Stephen Hawking är min stora idol. Han tjänade ju miljoner utan att ens lyfta ett finger. Det gjorde han.
Han knappar väl på detta? Nej, han kan inte röra sig. Eller? Och han kommunicerar bara med ögonen. Han kunde väl prata med dosan? Ja, men då var ju tvungen att fippla med någonting. Nej. Men hur kom det ljud då? Eller vadå? Jag fattar ingenting. Jag har trott att den läser hans tank. Har du? Det känns. Det är klart att du inte har. Jag tror att han är värsta superprata. Han var förlamad i hela kroppen. Vad heter den engelska älgen som är besatt av sin frisyr? Hair moose. Men alltså. Ta bort det. Nu måste det vara slut på programmet. Det är det. Hair moose. Innan vi stänger av så vill vi tacka våra kompisar på NordVPN. Exakt, och som ni säkert redan vet om så är VPN ett program som krypterar din data när du ska ut på nätet. Med krypterad uppkoppling så får du hjälp mot hacker som söker din personinformation, som till exempel kontouppgifter. Man skyddar även sin internethistorik från folk som kan tänka sig att snoka, till exempel en internetleverantör. NordVPN är ledare på marknaden och är både säker och enkel att använda. Och nu har NordVPN tagit nästa steg för att öka din säkerhet online med Threat Protection. Och det funkar så här. Med NordVPNs nya Threat Protection skyddas du från fallgropar online som webbtrackers, virus och störiga annonser. Threat Protection varnar dig om du är på väg in på en hemsida som innehåller malware och skyddar även om du har misstag och råkar trycka på en länk som är skadlig. Om du nu skulle råka ladda ner ett skadligt program, då tar Threat Protection bort programmet på en gång innan det hinner ställa till med oreda. Det är superenkelt att aktivera med NordVPN och ger ett toppen extra skydd online. Och precis som vanligt kan man ju använda NordVPN för att ställa in vilket land man surfar från och på så sätt komma åt saker som annars är blockerade i Sverige, till exempel filmer, serier och spel. Vi säger stort tack till NordVPN. Tackar.